Så, då ska vi titta på hur stor är sannolikheten för vinst om oddset ska vara A. Jag tittar här då på oddset som var sannolikheten för vinst. Dividerat med sannolikheten inte vinst. Och det här då ska bli A. Sen så vill jag gärna skriva om den här nämnaren. Så det jag gör då är att jag tittar på när jag spelar spel. Vad har jag då för olika alternativ? Ja, antingen så vinner jag när jag spelar ett spel. Annars så förlorar jag när jag, när jag spelar ett spel. Det finns inget tredje alternativ. Så det betyder att sannolikheten för vinst adderat med sannolikheten för inte vinst ska vara lika med 1. Något av de där inträffar alltid. Så tillsammans så blir sannolikheten 1. Och Då kan jag skriva om den här sannolikheten, inte vinst, genom att först då ta och subtrahera sannolikheten för vinst här på båda sidor. Och Då får jag då sannolikheten, inte vinst. Är lika med 1 minus sannolikheten för vinst. Sådär. Och sen så byter jag ut då sannolikheten, inte vinst med 1 minus sannolikheten för vinst. Och då får jag följande. Då får jag alltså sannolikheten för vinst. Dividerat med 1 minus sannolikheten för vinst. Är lika med A. Sedan så låter jag sannolikheten för vinst. Vara lika med X. För då kan jag skriva om det här som en ekvation och lösa ut vad X är. Och sen byta tillbaka X med sannolikheten för vinst. så Sannolikheten för vinst det var då X. Så det jag får då är X. Delat med 1 minus sannolikheten för vinst som var X. Är lika med A här. Sedan så multiplicerar jag med nämnaren, alltså 1 minus 1 minus x på båda sidor. Sådär. Och då kommer eh, den här och denna ta ut varandra. Så kvar på vänster sidan får jag bara x och här får jag a parentes 1 minus x. Multiplicerar in a i parenteserna. Så får jag x är lika med a minus a gånger x. Jag ser att jag har x på båda sidor och jag vill gärna ha x på ena sidan. Så det jag får göra då är att addera ax på båda sidor. Så får jag x adderat med a gånger x är lika med a för det är bara den som är kvar då. Och Sen har jag två stycken termer som innehåller ett x. Då kan jag faktorisera ut xet. Då får jag x och sen måste jag skriva en etta här och sedan ett a finns kvar. Och anledningen till att jag skrev den här ettan det är ju det att när jag multiplicerar in xet så ska jag få tillbaka det jag hade där uppe. Och Det här är lika med a. Så nu är jag redo att göra xet ensamt och då måste jag dividera med 1 plus a på den sidan och dividera med 1 plus a på den sidan. Då tar den och den ut varandra. Och kvar på sidan så får jag ett X och på högersidan så får jag kvoten A dividerat med 1 plus A. Och så sen eftersom att jag visste det att X är lika med sannolikheten för vinst så kan jag byta ut X mot sannolikheten för vinst. Så Sannolikheten för vinst är lika med då a delat med 1 plus A. Plus a. Så svar. Sannolikheten för vinst är lika med A genom 1 plus A.